Ta bort handen från honom. Det var att de kommer åka upp. Skitsamma. De åker upp säkert. Ser du? Ja, jag ser det. The beacon of hope. Don't know where he is. We're stuck in the desert. And hear anything? Så det här är då Fjällgatan. Någonstans här bodde Per-Anders Fogelström. Så vi ska ge oss in och titta. Jag heter Kent Josefsson och jag är sekreterare i Fågelströmssällskapet. Dessutom har jag egna vandringar och föreläsningar och föredrag om bland annat Per-Anders Fogelström. Hur uppfattar du han som person? Samstämmigt när jag har intervjuat de som har träffat honom och var med honom var det att han var en fantastisk ungdomsledare. Han fick människor att växa. Och det är väl hans stora, ja det är nummer ett i alla fall om man ska beskriva honom. Skolan gillar han inte och han hoppade av gymnasiet och gillade inte alls det. Och det var inte för han var obegåvad utan han var inte intresserad. Men att träffa människor, diskutera med dem, samhälle, politik, kultur och så vidare. Så det är hans brinnande intresse här att få människor med sig. Och hans stora engagemang som är den stora biten. Vilken är din favoritbok av Fogelström? Det är ju Mina drömmar stad, den mest kända. Men... Många, men jag är ju väldigt inriktad på att studera personen Per-Anders Fogelström. Och hur han har levat och varför han blev som han blev. Och där kan man fördjupa sig väldigt länge, men då tycker jag Hem till sist. Gav mig väldigt mycket och den läste jag första gången för några år sedan bara. Jag tror jag läste den 3-4 gånger nu. Som slutsats, om du skulle beskriva Per-Anders Fogelström med 3 ord, hans liv. Vilka ord skulle det vara? Har du stoppat? Omsorg om andra människor fick andra människor att växa. Alltså en empati och intresse för andra människor. Och vänlig, omtänksam. Ja. Jag tror det är väldigt bra svar. Alltså. För så kort tid, tänker jag. Ja, men det stämmer. Jag har bollat det här väldigt mycket. I feel so close to you right now. It's a force field. Nu står vi här utanför gallerian och vi ska snart gå in och fråga våra frågor. Intervjua folket. Like vi är på väg att intervjua folk. Hej! Ska jag säga någonting nu? Stopping us right now. I feel so close to you right now. Jag är Henry. Det här är min audition till... Per-Anders Fogelström här. Jag borde ju veta det, men det vet jag inte. Nej. Känner du till boken Mina drömmar stad? Har du läst den? Tyckte du den var bra? Ja. Tack. Känner du till Per-Anders Fogelström? Ja. Är du författaren? Ja. Vilka böcker har du läst? Alla de här staden.
Min drömmastad? Ja, serien. Och du tyckte? Jag tyckte jag var jättebra. Tyckte du? Ja. Gita, får vi ställa en fråga? Okej, men sen då? Vi är här, de kommer hit. Jättekul. Hej. Känner du till Per-Anders Fogelström? Ja. Hon sa jag. Ja. Tja, känner du till Per-Anders Fogelström? Ja, självklart. Har du läst Mina drömmar stad? Jag har läst hela serien en miljon gånger. Tyckte du den var fett bra? Ja. Annars hade jag inte läst den flera gånger. Logiskt. Vad tyckte du då? Jag har inte läst den. Ytta, en snabb fråga. Har du tid med det? Känner du till Per-Anders Fogelström? Nej. Författaren? Eller, jo, det gör jag. Inte det i Mina drömmar stad. Jo, precis. Ja. Nej, han har skrivit boken. Ja. Ja, så, ja. Du har läst boken? Ja. Och du tyckte den var bra? Det var typ 4 år sedan, så jag kommer inte ihåg så mycket. Men nej, faktiskt inte. Okej, okay. Men det är bra. Tack så mycket. Hej, skulle vi kunna få ställa en fråga till dig? Han snackade bara engelska. Hej, jag har en fråga till dig. Vet du vem Per-Anders Fogelström är? Ja, det vet jag. Har du läst någon av hans böcker? Nej, det har jag inte. Så vad tycker du? Ja, om vadå? Om Per-Anders Fogelström. Vet du vem han är? Nej. Gillar du chokladbollar? Snälla. Ja. Och vad tycker du om författaren Per-Anders Fogelström? Per-Anders Fogelström. Kul. Jag vet inte vem det är. Är du helt seriös? Kostar den här 20 kronor? Per-Anders Fogelström. Författaren. Vet ni vem det är? Nej, ingen aning. Känner ni igen Mina drömmar stad? Boken. Vad heter den, sorry? Mina drömmar stad. Jag känner igen namnet, men jag har inte läst. Det är hans mest välkända bok, men tack så mycket. Får vi inte ställa några snabba frågor? Okej. Kom nu, Fille. Mina drömmar stad. Skriv en bok som alla läser. Pengar till ett institut. Gör en sång som barn